Jo, klart det går, man. Min första torsk på 4 år kanske. Bergstorsk. Det är så här de ser ut om vi är ute efter. Åh, jävlar vilket rallarhugg! Jävlar vilket rallarhugg! Det där var det beryktade torskhugget. Fy fan vilket rallarhugg det var! Helvete vilket hugg det var! Jag står på kanten här då. Bara gå uppåt lite. Och denna lilla jävla torskjävel till det hugget med. Ja, vad fin. Röd och fin. Vad är det för något? Torsk nummer 2. Det var ett sånt riktigt rallarhugg. Jajamän. Nej. Oh, satan vilket hugg det var. Första driften bytte till jigg och jag lovar, alltså jag har varit ute 3 minuter med jiggen och det sa boom, störst idag, fortfarande en liten torsk. Det är fet och fin. Ja, riktigt fet och fin. Det var ett sånt riktigt rallarhugg på den här. Jävlar vad tänder de har. Tjock som fan, fast nu har jag nog bara upplåst. Fint torsk. Snyggt! Vilket rallarhugg den bjöd på. Den torsken. Ska de bara bli lite större med? Ja, fast det gör inget med någon. Om den så. Nej, men... Så här tvåa har jag inte varit fel. Du vet, det där var det bryktade. Jag upp, såg det. Och sen lät det sjunka. Det bara BAM! Bara small i grejerna. Helvete vilket jävla rallarhugg det var. De andra har typ bara suttit där när jag lyft liksom. Mm. Men detta var liksom, jag kände hugget. De verkar vara en del inåt. De har fått många gånger att kasta inåt där. Ja, precis. Exakt. Ett klass 8. En sjunklina och normal papp så att man kan kasta. Ja. Jävlar vad det gungar av sig. Jag sitter den första kastet. Snyggt. Åh jävlar, den är stor. Åh jävlar, den är blixtestor. Vilket jävla hugg. Åh! Bara inte gå ner i stenen, det är grunt som fan här nu. Jag försöker mannet. Ja, jag vet. Detta är klass 8 och den bockade ner handtaget. Det är bevis på fan starka torskjävlarna är. Ja, den är fin. Jag får detta dagens största. Oh ja, den är fin. Jag ska bara se. Ja! Jag fick en på fuga! Jippie mina! Det var en riktig jävla sjunklina som behövdes. Tack! Med stort L. Men han dunkar fint i alla fall. Ja, det gör det. Kul. Vad fan kramp. Han tog djupt. Åh!
Vad fan jobbigt ju. Ja, den trycker på. Ja, det var satana. Så jävla dålig var den inte det? Nej. Helt ok. Fint krokad. Ja, men blixt är fet. Vad fin. Säger de att torsken svälter? Vi har inte varit den enda torsk som har varit smal. Nej, verkligen inte. De har varit tjocka allihopa. Tjocka som grisar. Oj, den har blivit tänder där. Du vet. Det är typ samma size som när jag tog flugan. Det är de största. Typ så, ja. Mm. Jag tror det. Någonstans där. Upp. Titta. Kom igen. Nice. De var där inne alltså. Kom igen, tog den. Och första... Nej, jag ligger kvar. Första bottenkontakten. Ja. Nej, det är kul att se så långt liksom. Jag tror de bara råkar röra ibland. Ja. Så fort den dunsar i botten, då bara... Fett drygt att få den längst ute på kanten på första droppen. På full lina. Den var lite seg. Och regnbågen? Jajamän, regnbågen. Helt okej, tusk. Håller samma storlek typ allihop. Gedigen storlek. Regnbåge, en tusk. Knåkar han taget. Ah. Den ser riktigt bra ut. Aj, oh. Jag tror han släppte. Ja, han gör inte så mycket, han bara hänger där. Det är som att droppa ett cementblock. Ja, men det är torsken i ett nötskal för det. Jo, som blir när han stack ju. Ja, den rusar lite. Kom igen, pumpa på! Pumpa på! Nummer 16. Där rusade den. Fattar du vad nära dubbelhugg det var eller? Men det var inte alls lätt bättre då. Nej. Faktiskt inte. Ja, han kämpade bara emot. Men den sög i. Fan vad nära det var dubbelhugg. Jag tror inte den är så. Kanske. Sjukt jobbigt att pumpa med detta spöet bara. Kom igen! Den snaskade. 9 meter. Ja, jag kan inte göra något. Åh, så gott! Jag har fortfarande chans att dubbelhuggera. Oj, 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 den är jättestor. Den är lätt störst då. Ja då! Ja då! Den var lätt störst då. Snyggt! Han tog det mest, men han tog fan med fan den största. Han har ju såna, han har ju såna tänder med, vet du. Så hälften är direkt. Ja, de har faktiskt tänder. De är vassa med. Ja. Vestin, som vanligt. Ja, det är klart bäst. Oh ja. Och det är ju egentligen en liten torsk. De folk som kommer kolla på detta kommer skratta åt oss. Ja, ja, visst. Men för oss är det en stor torsk. Ja, på ett 180 spö så är det skitkul. Det är en grov torsk för oss. Det är en riktigt grov torsk för oss. Får du en bild? Mycket bra torsk. World on my shoulder, heart full.